finns det ett ställe där människor trivs. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Var får man en festmiddag säkrast till livs? Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Vi skåningar föddes med prima aptit. Och rätt vad vi äter så tar vi en bit. Och välkomna alla som nu kommit hit. Till Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på Spången. Här märks det att tiden är krigisk och krass. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. De bomber som finns här är gjorda av glass. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Ja, världen den röstar på tusende sätt. Men här röstar världen som människan blir mätt. Av alla de sätten är det nummer ett. Hos Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på Spången. Vi spelar och sjunger, tar ton och ger hals. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Här dansar om folka när vi spelar vals. Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. När bröllopskalaset hos Kalle har stopp, så anländer storken precis som ett skott. En skåning sig sköter i stort som i smått. Som Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på Spången. Var står alla festbordets rätter och trängs? Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Var äter man frukost tills man går till sängs? Hos Kalle, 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 Kalle på Spången. Där stjärnorna tindrar på himmelen blå, var får man förlängd tid till klockan är två? Ifall man vill svärma ut i en verså. Hos Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på Spången. Himmelen blå, var får man förlängd tid till klockan är två? Ifall man vill svärma ut i en verså. Hos Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle på Spången.